Vi är äntligen framme i Kroatien. Oj, oj, oj. Big Daddy Siomas. Hej och välkomna till en helt ny video. Klockan är just nu 04:47. Vi är hemma hos min bror, det är jag, Brian, Filip och min bror hans flickvän. Vi ska åka till Kroatien nu, så häng med. Brian, han är lite morgontrött. Man ser ju helt död. Men är du redo eller? Ja, jag är redo. Det ska bli roligt. Vi har bara, ja, alltså vi har ett problem. Och det är att vi inte får plats i bilen med allt bagage. Så på något sätt ska vi klura ut det här. Klockan är typ 5:30. Det börjar dygnregna lite. Vi var tvungna att köpa lite frukost. Så vi stannade här på McDonald's. Tog två cheeseburgare var bara. Okej, så nu börjar vi julresan. Börjar ni i Sverige? Vi börjar i Sverige här. Oj, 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 oj. Så vi är Frölunda, Sverige, hans första julning. Det kom en julning i varje land, eller? Det är klart. Vänta, passera mig ut. Jag sitter i mitten just nu i rumpålet, på där, alltså. Vi är nu framme här i Trelleborg, var det va? Så vi är först här vid där båten ska komma och sånt. Vi är typ nästan en timme tidiga. Oj Brian, bara vibe där. Ja, vi är typ en timme tidiga, så vi måste vänta på båten. Men det är fett, äntligen framme. Vi har åkt bil i typ, hur länge? 3 timmar? Ingen annan, men det är gott. Ja, Filip han har somnat, sovit lite. Vi stannar lite snabbt på McDonald's. Kast upp den, fånga den. Så på båtarna så har vi hyttar, fast vi har bara 4 sängar och vi är 5 personer. Så alltså jag kan inte andas i den här masken. Och tänk att jag jobbar med såna här masker hela natten på Volvo. Jag är klar åt det. Ja, i alla fall så en av oss får brösta och inte sova. Det blir nog jag. Är det du? Ja, jag tror det. Men kan jag hälsa någon där? Så det här är min mat. Ryan tog lite annorlunda. Och det här är min brors mat. Filip är ganska seg. Men kolla här, värsta utsikten till vår mat. Perfekt. Perfekt. Så här är Filips mat. Vi var längst fram, visa vin. Ja, alltså jag har visat. Tvärfett. Vad heter detta på båten? Alltså det har ju ett ord för längst fram. Brian, vad tror du, vad heter det längst när man sitter längst fram i båten? Cockpit eller vad? Cockpit. Cockpit är ju det. Vad heter det då? Nubb eller någonting sånt. Jag det. Nubb. Nej, men någon, du vet. Jag tror inte det är nubb. Nubb är något sånt. Vi är exakt ändå kapten. Alltså, ja, alla la sig och sov. Och jag vaknar upp nu och ingen är i rummet. Jag har inget internet och man kan inte ringa här på båten. Och klockan är 14:22. Jag tror vi ska av 5. Och fan, jag måste ut och leta efter de andra. Så nu är vi framme om 30 minuter. Nu ska vi till bilarna. Och nu börjar resan på riktigt. Vi ska bila genom Tysklands massa länder. Första stoppet i Tyskland. Brian, vi är ett nytt land. Du vet redan vad det betyder. Tyskland klar. Tyskland avklarat. Var är Filip då? Här är Filip. Shit. Hur känns det? Vi sitter i mitten sen. Skitsamma. I alla fall, vi har kommit nu till Tyskland. Det är ganska, alltså det är en lång bit kvar. Vad är det, typ 1500 kilometer kvar? Så vi har ganska många timmar kvar. Men i alla fall första stoppet nu. Dags att äta lite.
Som ni ser har vi stannat nu. Brian han är jättekissnödig. Alltså det sämsta med Tyskland, varje bensinmack måste man betala för att gå in på toan. Mm. I Sverige är det gratis och detta stället har inte kort och ingen av oss har mynt. Vi är mitt i ingenstans, alltså det finns inga lampor, ingenting. Det är skitläskigt. Så vi är på en mack nu. Vi är på en mack nu, mitt ingenstans. Klockan är 11:30. Vi har typ 11 timmar kvar. Och vi bara kör på sista biten nu. Så kommer man äntligen fram till Mackarska som vi ska till. Okej, så snart så kommer vi åka till Österrike tror jag det var. Då blir det en ny juling på G. Och sen i Slovenien och sen i Kroatien så kommer det komma tre julingar. Tre julingar till. Ni vet redan. Vi står här i Kjell. Ett stopp. Sanna mina ord, jag ska jula i varje land i hela världen. det är vårt mål, eller Jonas? Yes. Det är vårt mål. Och Filip han bara grindar såklart. Kolla, Filip han bara sitter och redigerar så ni ska få vloggar. Kör bara. Klockan är nu 02:03 och vi har precis kommit fram till Österrike. Austria, vi är Austria. Jag måste jula. Nej, du måste jula, Brian. Ja, vänta, Brian. Brian, det är ganska mycket folk här, men du måste jula. Han bryr sig. Kom igen, Filip. Låt han jula. Låt han jula. Vänta, chilla. Kom igen, Brian. Brian, vi är i Österrike nu. Och ska jula. Man får 25 000 i böter om man inte har mask. Brian, jula i Österrike. Wow, Österrike, check. Klockan är 03:48. Pojkarna är väldigt sömniga. De har sovit lite. Min bror har sovit lite. Jag har kört en bit. Jag har kommit ganska långt in på Österrike nu. Så det går bra. De här är fett trötta. Filip han har sovit alltså jätteskevt. Så han kommer ont i nacken imorgon. Vad har du att säga? Det är tvärtrött. Och vi har typ 7 timmar kvar. Men det var aura, vi bara mår. Vad säger du, Brian? Det var aura, vi bara mår. Vi är äntligen framme i Slovenien. Alltså vi kom nyss genom tullen. Alltså polisen han ville inte släppa in oss. Jag vet inte vad det var med han. Om han hade en dålig dag eller något, men han bestämde sig för att kolla igenom hela våran bil. Han frågade om massa konstiga dokument, jag vet inte vad. Men i alla fall det är lugnt. Brian ska visa oss hur man jular med riktig aura. Jula på Slovenien. På Slovenien. På Slovenien. Gör det. Det är Brian, vi är framme i Kroatien. Du vet vad detta betyder? Yes, dags att jula i Kroatien. Oj. Ja, det var en... ärligt talat, alltså vilket land var det bäst att jula på? Det bästa sättet att jula på. Alltså, helt ärligt, det skulle nog vara Tyskland alltså. Det var en galen aura-juling där. Hur känns det, Filip? Det är galet! Kolla det är eld! Alltså kolla ut! Alltså kolla! Fucking eld! Så vi är Mackarska fast vi bor lite högt upp. Som ni kan se, så vi får ta bilen ner när vi ska ner till havet. Fucking eld, kör bara! Det första de gör, lite TikToks, men kolla hur fet det är. Det här är fet, alltså. Vi är äntligen framme i Kroatien, alltså efter typ 35 timmar, det är helt sjukt. Och vädret här, det är galet, det är över 30 grader. Det är fuktigt, det är tropiskt. Och vårt rum, vi hade inte sett några bilder på det innan. Och det var över förväntan. Just nu är vi skithungriga.
Jonas brorsa och hans tjej, de ligger och sover. Men vi ser oss, vi tar inga pauser. Så vi ska, vad ska vi göra? Vi ska gå, alltså vi ska gå nu på stranden, checka lite. Vi tänkte äta något, vi är tvärhungriga, vi har inte ätit någonting på skitlänge. Men alltså, vi har inte sovit någonting. Men alltså jag lovar, vi ville bara ut, alltså så fort vi kom in, vi bara duscha och gjorde oss klar. Vi ville bara ut, alltså ey, det ska bli fel! Let's go! Vattnet är riktigt, riktigt fint, jag vet inte om man ser det i kameran. Okay. Men det är jävligt fint. Jag ska ta spaghetti, bolognese. Bolognese menar du? Bolognese. Så en pasta bolognese till Brian. Jag ska också ta en pasta bolognese, vad tar du Filip? Jag tror jag tar squid fried. Så calamari eller vad det heter. Squid, ska du ta bläckfisk? Tvärgott. Alltså bara se jag och våga äta bläckfisk. Alltså kolla, de här, de gillar inte calamari och sånt. De är inga så här worst taste. De gillar pasta bolognese när det finns andra godare pasta. Yeah. Så vi börjar med varsin öl, tomaten. Alltså, det här var riktigt god. Och vad heter den? Den heter Pandy, jag vet inte. Jag frågar alltid om draft beer. Draft beer, det är mycket godare, det är fräschare. Min farsa har lärt mig. Det här, Vaura. Ölen var galen, jag satt här. Det var en av de godaste öl jag drog. Här kom Philips mat. Squid, alltså det här är... Ni som vet mig. Och här är min pasta bolognese och Brians pasta bolognese. Brian, vad säger du? Det ser jävligt gott ut. Kör vi. Vi får en early review, eller? En early review. Ta ett bäst då. Ta elf. Ta ett bäst. Nej, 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 nej. Ta en bäst, ta ett bäst, ta ett bäst, ta ett bäst. Okej, early review, vad tyckte du? En sjua. En sjua. Right. Smakar bra. Okej, jag får se vad jag tycker om den. Alltså jag dammade galet snabbt. Alltså kolla Brian, han är... Är du mätt? Nej, jag måste vila med några lite bara. Filip har knappt börjat äta. Och jag har seriöst ätit upp. Men du har inte druckit din öl. Mm. Okej, kolla. Alltså ni som smakar, det här är typ som calamaris. Ni vet hur gott det är. Vill ni att de ska smaka på bläckfisk? Jag sa snälla gör det på YouTube. Och de bara nej, nej. Okej, jag ger mig en. Härligt. Men är den äcklig? Det smakar kyckling. Alltså ärligt. Jonas ska testa bläckfisk för första gången. Det är tvärgott. Det smakar kyckling alltså. Vad smakar det? Alltså grejen var att det inte var mycket friterat. Så man kände inte så mycket bläckfisk smak. Lite svårtuggad, men 7 av 10. Kolla Jonas side profile, bara goals. Sabri, sabri. Brian sur eller? Be careful, be careful. Han vågar inte, be careful. Brian är, alltså Brian är fan CEO, han dricker upp sin öl. Filip är nästan klar. Alltså öl är fan inte min grej. Jag tar hellre en Smirnoff Ice eller en cider. Fy fan. Nej, alltså öl är inte min grej. Fy fan vad äckligt. Alltså, en aura 5 från Malmö, han kom fram och var Filip! Ända i Kroatien, alltså shit, i Makarska. Låt han ta bild då. Det här är sick alltså, hur fan. Det här är sjukt. Vilken jävla grimage. Alltså vi promenerar runt här på typ, de har som någon gata vid stranden. Och det är fan, ja, det är fan sjukt att de känner igen, alltså fan i Kroatien, det är... Alltså vad är oddsen? Right, vi är nu i Makarska, vi är ute, vi kollar hur nattlivet är. Alltså vi skitar där eftersom vi reste alltså utan att sova någonting. Så vi vet inte riktigt exakt vad vi ska göra ikväll, vi ska gå och äta nu. Och ja, alltså ni får hänga med när vi äter. Det blir nog ingen klubb ikväll, men imorgon blir det galen klubb, galen utgång. Så nu är vi på en restaurang och vi ska äta. Brian, vad beställde du? Kebab. Gott, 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 gott. Vad beställde du? Spaghetti? Montal eller vad det heter. Jag vet inte vad det heter, men det var tärgott, mongole. Gott, ja, jag beställde kebab, så vi får se. Oh, galen, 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 Brian. Så kolla, galen, det här galen. Är en masterpiece. Masterpiece. Jonas, nu har vi fått maten. Äkta kebapi. Då är det en ärlig review. Ärlig review. Vad ska jag testa det med? Brian, doppar man det i det här eller? Det är Aivar.
Men fjäril kom i bakgrunden och fotobomba. Men ät, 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 ät. Var det gott? Brian då, var det gott? Tyvärr, va? 10 av 10. Jag har inte fått min mat än, men det är bara för det är CEO-mat så det tar extra lång tid. Om man ska äta, alla ska äta. Men Filip har inte fått till maten. Varför vi är i CEO, vi ställer så det kommer senare. Så alla äter utan Filip, så... Fuck han. Kolla, det här är Big Daddy CEO-mat. Skaldjur, musslor, allt sånt. Alltså, det här är mycket smak, det är allting sånt. Ja. Kommentera ifall ni kan äta skaldjur och sånt, för de här två, de gillar inte sånt. Fjärilar. De missar det godaste i livet. Tack för att ni följde med på den här vloggen. Det var en lång resa för allihopa. Jag vet inte, alltså vi åkte bil i över 30 timmar utan att sova någonting. Så det var bara vi bara chillade hela dagen, vi bara var på stranden lite, vi åt. Jag kom hem, jag somnade, alltså jag däckade galet. Sen vi gick ut åt igen. Så nu vi gick runt och kollade lite så nattlivet. Så imorgon vi ska ha en riktigt fet dag. Vi ska gå till stranden, kanske åka jetski och sånt. Men imorgon ska bli chatten på klubben, alltså vi ska klubba ihjäl oss. Imorgon är det Filip som vloggar, så han kommer släppa morgondagens vlogg. Ja, han kommer filma imorgon och det kommer bli hans vlogg. Så stay tuned för det. Men tack så mycket för att ni kollade. Subscriba gärna. Subscriba även på Brian, han kommer också släppa videor. Filip också. Peace.